På Odenplan station så träffar kollegorna Kristoffer och Robin på en ensam liten flicka som tappat bort sin mamma. Hej! Robin heter jag. Jag var småningsvakt här. Kan se om vi får tag i din mamma. Tar 20 Odenplan, eget jobb. Ja. Det är uppfattat. Tack för det. Klart slut. Nu har vår patrull på Odenplan ropat in att de har hittat ett ensamt barn där. Och det är såklart en mardröm för alla föräldrar här. Så de har ropat upp eller? Ja, det var de som skulle ropa ut där jobbet. Så, Olle, så här. Så. Vet du vad din mamma gick av då? Om jag går väldigt dyrt. Jag kan också ta ett annat tåg. Men vi följer med dig. Jag vet inte om vi kommer komma ut. Det kommer vi fixa. Jag ska med polisen. Ja, precis. De också ordningsvakter de, ja. Jag kan fortsätta hålla min hand bara, så vi inte tappar bort varandra. 12.20, kom. Ja, vi har kontakt. Kom. Vi har fått kontakt med mamman och hon väntar på er vid Fridhemsplan. Ja, men taget. Skönt att höra. Ja, hon stannar i Fridhemsplan så vi åker dit. De har ringt in. Så de... Vällingby. Men hon säger att hon är Fridhemsplan. Så hon står där och väntar på dig, så ska hon komma med sina öppna armar. Ja, hon har hoppat av i Fridhemsplan och väntar på dig där. Ska vi kolla Fridhemsplan först, så kan vi åka till Vällingby sen i så fall om hon inte är där. Nu kommer tåget. Ska vi se. Ska vi se om vi hittar en sittplats till dig. Så kan du få sitta där. Jo då, din mamma står och väntar på Fridhemsplan. Hon kommer stå på plattformen och vänta på dig. Det är bra att du har massa reflexer på dig så du syns där ute. Är det Alfons? Gillar du att titta på Alfons? Tycker han är rolig? Håller vi i varandra? Akta steget där. Duktig. Kollar du? Ja. Här, här. Det var några som uppmärksammade oss på perrongen där. Ja, ja, ja. Om man tappar bort sitt barn i tunnelbanan, då är det bästa man kan göra att ringa till polisen. De kommer sen att kontakta oss. Tack själv. För oss är det en ganska enkel grej att bara följa med den här flickan till sin mamma då. Men för familjen och för flickan i sig så är det ju ett jättejobb. Så det känns väldigt skönt att kunna göra de här små insatserna.